Nu är vi utanför Vallhamn och Djupvik med Lyngholmarna snett bakom mig. Och här gäller det ju närmaste vägen. Är det motström så tjänar man ofta på att gå väster om Lyngholmarna. Det är mycket bottenfärg på många utav kobbarna här. Det är viktigt att inte slappna av med sjökortet heller, för att det kan vara grunt här och var. Nu börjar vi närma oss Rönnäng, och när man så småningom rundar hörnet, som vi säger då, och går norrut på utsidan. Men innan dess så har vi ett vägval till då. Om nu har, låt säga nu att vi har seglat nära Tjörnlandet, gjort korta slag, kan det vara smart att gå rätt över här mot Dyrön tills det är en läge att korsa igen och gå rätt över. Nu börjar det bli lite spännande. Här är mycket som kan hända. När man rundar och är på väg norrut på utsidan av Tjörn. Det finns de som säger att det kan löna sig att gå igenom Rönnäng. Jag har aldrig vågat det. Men det är 300 meter kortare, men det är lätt att fastna i bleke där inne. Satt oss in i en restaurang som har funnits i 10 år. Drivs av Sanna Hermansson och hennes man Patrik. Ligger precis vid vattnet, och vi har ju från och med fram tills nu så har det varit säsong bara över sommaren. Nu med att vi bygger vårt nya hotell så kommer att säsongen vara året runt. Det som är unikt med hotellet är att det är helt flytande. Byggs på flytbetoner. Det kommer flyta på kortsidan av hotellet och sen så sammansättas det med flytbryggor. I menyväg så är vi ju inriktade på fisk och skaldjur. Mycket skaldjursplatåer och fiskrätter. Vi har en kvällsmeny, 4 rätter varje kväll. Vi har en sillplanka som funnits med i alla år. Där vi serverar 6 sorters sill med 6 sorters snaps. Det finns även en liten variant som vi kallar för snappas. Där det är 3 sorters sill och 3 sorters snaps till. So take your time.